Är du på väg bort för röret? Ja, fick jag helt plötsligt. Jag vet inte om det är någon här. Ja, de påstår att han har klarat det. Titta där, perfekt. Kolla han. Se det, ja. Ja, då skulle alla bankerna ha fyllt. Det var ett sånt fort vi flög med Hansö. Ja, precis. Men den flyger väl rätt okej där, är det? Ja, men det är en stund. Så det är, man sållar en stund ut i 20-25 eller något sånt där. Då kan man använda de här trimgrejerna egentligen på Berlin. Och sen så nollade trimmarna så ska han liksom hitta sig själv. Men Janne, jag kom faktiskt se några röret. Det var ingen som tittade bara då. Tredje gången. Okay. En krök propeller. Alltså, blev det? Ja. Den fick vi med. Det är Jesper igen som ska flyga under golvet. Det funkar inte idag heller. Ja, det är bra det. Ja, det är bra. Det är bra. Det är kämpigt i 5 år. Hans far igen då. Riktigt helligensa. Nu är de där, ja. Jaha, de talar sig. Nej, det var något annat där. Det var du det, ja. Vad håller du på med? Ja, han håller på med sitt rör där. Och nu ska han ha batteridas. Ja, han är alltid överallt. Nu kommer han. Nej. Det är klassiskt, man släpper gasen för fort. Den talar en stund och bromsar den, Janne. Ja, den är väldigt trög. Ja, han får med slutet när du tar den. Nej, det går inte. Nej. Man får ta sats rejält och det kanske inte orkar ändå. Nu. Det är bara mikro uppe nu. Ja. Nu är det uppe något nu. Nu kommer en som snurrar. Har du tappat det bort eller? Inte än eller? Nej, det är nästan. Vi tar lite industrispionage här då. Vad händer? Funkar det inte alls nu? Men vad säger den? Om vi går in på första. Ja, det var säker flyghöjd i alla fall. Ligga på noll.